Hej och välkommen till Femdefender Talks. Mitt namn är Johanna Riedel och jag jobbar på Kvinna till Kvinna. Idag har vi bjudit in författaren och debattören Katarina Wennstam och vi väntar just nu på att hon ska ansluta till den här livesändningen. Om mäns våld mot kvinnor. Var tredje kvinna i världen utsätts någon gång i sitt liv för våld. Hej Katarina! Hej! Allt funkar, vad härligt! Eller hur? Ja, vi har haft strömavbrott här på Söder. Så att jag var så nervös att vi inte skulle. Men nu har vi ström tillbaka. Gud, det var, ja, det var helt, allting, all ström låg nere förut. Så att, men nu är jag här. Nu är jag med. Ja, vi är så glada att du är här. Ja, men tack för inbjudan. Jag berättade precis att vi ska prata om mäns våld mot kvinnor idag. Ja. Och att som statistiken ser ut om man tittar på Världshälsoorganisationen så är det så att världen över utsätts en av tre kvinnor för våld någon gång under sitt liv. Mm. Och det, ja, vi är otroligt glada att du är här Katarina. För du är så ja, otrolig. Men det känns viktigare än någonsin för det är ju så att det är som att vi pratar om att nu är vi ute på andra sidan pandemin även om vi kanske är på väg mot någon slags fjärde eller femte våg. Men det är så tydligt i liksom kölvattnet efter pandemin. Dels att det här är en pandemi som inte slutar, som inte på något sätt har något uppehåll, men att det också har varit så väldigt mycket värre under pandemin för kvinnor som lever tillsammans med män som begränsar deras liv. Det är, som jag har sagt någon gång, att allting som har varit liksom i form av restriktioner och sånt vi har sett under pandemin är ju, det är som en dröm för en kontrollerande man att kvinnan måste hålla sig hemma, att hon inte har all samma insyn från omvärlden in i sitt liv, att det blir mycket svårare att komma ut och nå ut med hjälp till henne och så vidare. Så att det är fasansfullt att ens tänka sig hur det måste ha varit eller fortfarande är för så många kvinnor runt om i världen. Verkligen. Och vi närmar oss ju också jul och vi vet att under sådana högtider också när man befinner sig hemma och mycket hemmet så blir det också extra utsatt. Ja, men verkligen. Ja, men det tycker jag är så otroligt viktigt att prata om. För det, inte minst när vi har de tendenser vi har i Sverige där man ibland vill göra våld mot kvinnor i nära relationer till en kulturell fråga. Och då ska man inte prata om svensk kultur utan då ska man prata om hur det ser ut på andra håll i världen. Eller man pratar om importerade problem eller sådär. Och då tycker jag att det är så viktigt att prata om julen. För julen som är en sån typisk västerländsk och kristen högtid är ju, det är bara att fråga vilken polis eller kvinnojours kämpe som helst, att då pikar våldet. Då är det både mot barn och kvinnor och när det gäller alkoholen och sådär så är det verkligen som värst. Så att vi har ju verkligen stora problem med mäns våld mot kvinnor kopplat till det som vi betraktar som typisk svensk kultur som jag tycker är viktigt att få fram i sammanhanget. Sen är vi ju, liksom, ligger vi ju jättelångt framme jämfört med många länder när det gäller lagstiftning och kvinnors rättigheter förstås. Ja, vi har ju några spännande 20 minuter framför oss. Vi har fått in massa frågor från våra följare. Ja, vad roligt. Och jag är jättetaggad på att ställa dem till dig. Och jag tänkte att jag skulle börja bara med att låt oss prata lite om dig, Katarina. Ja. Du är ju en otroligt viktig röst i den här debatten om mäns våld mot kvinnor. Och är ju författare och har precis kommit ut med en bok, Djävulens advokat. Och många av dina romaner handlar ju just om sätter fokus på mäns våld mot kvinnor. Och förutom det så är du också debattör och föreläsare. Och när började du egentligen engagera dig för kvinnors rättigheter? Oj, jag tror att det där har kommit stegvis. När jag tittar tillbaka på hur det var när jag var tonåring så var jag nog inte en särskilt uttalad feminist. Jag är liksom, jag är född 1973, uppvuxen på 80-talet. Det var nästan en icke-fråga. Det är som att det blev en lucka mellan alla de som kämpade på 60- och 70-talet och sen så där vi har ett helt annat engagemang idag. Men vi som växte upp på 80-talet var ganska, ibland när man tittar tillbaka på till exempel hur man uttryckte sig kring kvinnor och tjejer och sådär i tjejtidningar. Eller det var Samantha Fox på alla väggar och det var ingen som tyckte det var någonting konstigt att man skulle ha liksom bilder på nakna tjejer i princip i alla tidningar och sådär. Så att det, jag tror att det kom verkligen stegvis för mig och att det har också kommit med journalistiken. För jag
har jag alltid velat skriva, alltid velat bli författare, men tog liksom omvägen om journalistiken helt enkelt för jag tänkte så här, men författare kan man väl inte leva på. Och för mig har det varit också hela grunden, för det är genom att jag jobbade 10 års tid på Sveriges Television, framförallt som kriminalreporter, och bevakade många rättegångar om just våldtäkt, mäns våld mot kvinnor, hedersbrott inte minst. Och där det blev så tydligt för mig att det här är ju helt åt helvete. Och också det som har liksom blivit en stor del av mitt engagemang, inte bara det faktum att män slår och våldtar och kontrollerar kvinnor, utan också att vi har ett rättsväsende som i så stor utsträckning säger till kvinnor och säger att de får skylla sig själva eller inte betraktar dem som skyddsvärda, eller det här som jag kan känna många gånger, att det är som att vårt rättsväsende ibland försöker nästan slå knut på sig själva för att hitta sätt att fria män när det är, och självklart ska det vara rättssäkert, det är inte det jag menar, men ibland är det så här, man måste väl för Guds skull också syna alla dessa bortförklaringar, idiotiska påståenden. Ta bara senaste exemplet som har varit nu under hösten när vi har diskuterat ännu en gång att män lyckas faktiskt bli frikända för ansvar för våldtäkt för att de påstår att de har sovit under våldtäkten, vilket ju då är att de hävdar att de drabbats av en sjukdom som heter sexsomni, som ju är liksom helt bisarrt att den skulle helt plötsligt ha gått och blivit smittsam då, eller det finns ingenting som tyder på att den vare sig smittsam eller särskilt vanlig, men i Sverige råkar det vara så att tydligen jättemånga män som drabbas av det och dessutom blir friade. Och det här, det är bara liksom ett av många exempel på sånt som jag genom åren, ja men du märker ju, jag blir så arg bara tänker på det. Nej, men det är ju så att när man ställs inför den här typen av orättvisor och också ett rättsväsende som är naiva eller som är otidsenliga, omoderna, så känner man bara så här, ja men det här måste vi för Guds skull göra någonting åt och kämpa för, kämpa mot snarare. Mm. Verkligen. Jag ser att vi får in lite frågor här om vi kommer spara liven. Och svaret är ja. Så det går att titta på den här sändningen även i efterhand. Och du svarade lite på det här, tänker jag. Min nästa fråga om författarskap är någonting som alltid har funnits med dig. Men, så det kanske har. Men när ja, det har det. Klivet och bestämde dig för att du skulle bli författare? Ja, klivet tog jag. Jag jobbade fortfarande på Sveriges Television när jag tog tjänstledigt för att skriva min första bok, Flickan och skulden. Och även uppföljaren till den, En riktig våldtäktsman. Som är 2 stycken fackböcker som ju handlar om sexuella övergrepp och hur rättsväsendet bedömer den här typen av rättsfall. Sen när jag skulle skriva min första spänningsroman, Smuts, dels så hade jag kommit till en punkt där jag kände så här, jag är lite bakbunden utav Sveriges Television i form av att, och som det ska vara, public service, det ska vara väldigt objektivt, sakligt, och för mig blev det ganska tydligt att jag var tvungen att liksom ta ställning. Och jag bestämde mig för att nej, men nu kliver jag av. Nu är jag inte längre journalist på public service. Jag ställer mig liksom bredvid kvinnorna. För att för mig finns det liksom inget frågetecken där i form av så här att å ena sidan och andra sidan, vi ska väl kanske lyssna på våldtäktsmännen. Ja, nej, men det gör rättsapparaten och väger för och emot. Men jag bestämde mig för, nu tar jag klivet av och satsar helhjärtat på skrivandet och att också kunna vara subjektiv i liksom min expertroll och säga så här, jag står här bredvid kvinnorna och här tänker jag stå kvar. Så. Och det är ett beslut som jag aldrig har ångrat, kan jag säga. Och hur väljer du vilka böcker du ska skriva? Oj, ibland tänker jag så här, herregud, hur ska jag hinna med? Jag har så mycket bokidéer så att jag hoppas att jag lever länge. Men samtidigt så är det ganska plågsamt, för det betyder ju också att jag hela tiden stöter på orättvisor och saker som jag känner så här, men det här är ju för jävligt rent ut sagt. Det här måste jag också skriva en bok om. Och så är det någonting till och så känner jag, oh my god, det här måste jag också skriva en bok om. Men det kan börja på alla möjliga sätt om man tänker sig den här senaste boken, Djävulens advokat, som handlar om just mäns våld mot kvinnor och den väldigt otidsenliga lagen om brott mot griftefriden, så tog det sig en början när jag förra året intervjuade mamman till Vilma, som ju blev mördad och dessutom skändad efter döden, och hur hon beskrev den här fasansfulla
i att inte få hem hela sin dotter. Att aldrig riktigt få veta vad som har hänt. För han har förstört kroppen så till den grad att det inte går att fastställa exakt hur hon dog. Nu blev han ändå tack och lov dömd för mord, för det var sådana skador. Men att utöver skänningen och utöver att utsätta familjen för det här liksom fasansfulla. Och det har legat kvar, jag tror att fallet Vilma är någonting som många har berört väldigt, väldigt starkt utav. Men också det här, när jag pratade med hennes mamma så kände jag så här, det här är så sanslöst att det faktiskt är så att vårt rättsväsende har en sån stor skillnad som det är mellan att å ena sidan så kan du bli dömd för mord till livstidsfängelse, men om det inte går att fastställa dödsorsaken och du måste fria för mord, då kvarstår bara brott mot griftefriden där vi med rådande lagstiftning slår i taket vid 2 års fängelse. Livstid eller 2 års fängelse. Och den här luckan är så otroligt upprörande, skulle jag säga. Det är liksom, vissa säger så här, är det ett kryphål i lagen? Man bara, nej, det är en stor jävla vidöppen dörr i lagen som säger till gärningsmän, här har du en möjlighet att bara sticka ut rakt ut i dem. Genom dörren. Och det är häpnadsväckande att det fortfarande ser ut på det sättet. Mm. Ja, verkligen. 2021. Precis. Till er som precis hoppat in, välkomna till Fender Felder Talks. Idag har vi med oss Katarina Wennstam och vi pratar om mäns våld mot kvinnor. Och nästa fråga till dig då är ju, ja, hur kan man arbeta för att förebygga våld mot kvinnor? Ja, det är ju liksom den omöjliga frågan, men samtidigt den absolut viktigaste frågan. För det är ju också så att vi kan inte bara tänka att vi inte kan göra någonting. För det kan vi ju verkligen göra. Och det är en av de sakerna som jag tycker ändå har skett under det här gångna året som vi borde verkligen ta tag i. Vi befinner oss i ett momentum där det faktiskt är så att för en gång skull i historien så är i princip alla politiker rörande överens om att det här är en extremt viktig fråga. Sen är det som att liksom gängskjutningarna kommer där hela tiden och tar oerhört mycket till uppmärksamheten. Vilket jag förstår, för det är ett fasansfullt samhällsproblem. Men samtidigt som unga män skjuter ihjäl varandra så är det också så att kvinnor blir mördade i sina relationer. Eller för den delen barn som far oerhört illa, där vi har till exempel bara nu det senaste fallet i Hässelby med det här jättetragiska med 2 stycken barn där ett har dött och ett ligger fortfarande med livshotande skador. Där vi kan inte liksom bara liksom, vad ska vi säga, falla till ro och tänka så här, att så här är det, utan vi måste verkligen på alla sätt och vis ifrån också. Jag tänker hela tiden så att det är just där att vi måste in från alla olika håll i samhället i form av allting från vad kan man göra som granne? På vilket sätt kan man engagera sig rent konkret? Vad kan man göra om man misstänker någonting eller om orosanmälan i skolan? Och sen alla vi som är utanför, som i mitt fall, liksom jag försöker dra mitt strå till stacken genom att sätta fokus på vad det finns för problem i rättsväsendet, vad det finns för problem med lagarna. Men en av de sakerna som jag tycker är just det är detta att hela tiden ha frågan högt upp på dagordningen. Och jag kan tycka att det är så tydligt med just mäns våld mot kvinnor att om vi inte är där och liksom alla vi som är engagerade och gång efter annan och drar upp det på dagordningen så faller det hela tiden i glömska. Det är på något sätt som att det här gamla sättet att se på det som sker mellan bakom hemmets 4 väggar har en tendens att hela tiden bli lite undanskuffat, bortglömt eller att man ser på det med gamla sätt att se på det i form av att det där ska vi inte lägga oss i, det vet man inte riktigt vad det är deras privatsak. Nej, det är inte en privatsak på samma sätt som det inte är en privatsak när det blir gängskjutningar. Bara för att någonting sker inne i ett hem istället för ute bland folk, det är fortfarande så att kvinnor dör. Ungefär 16 kvinnor varje år i Sverige dör och då kan vi inte någonsin liksom landa i någon slags så här, men det här ska vi inte lägga oss i, utan jag önskar ju verkligen att det skulle vara så här att varje gång en kvinna blir mördad i Sverige, för det är ett sånt gigantiskt underkännande av ett land som påstår sig vara ett av världens mest jämställda länder, då skulle det vara, det skulle vara en haverikommission, då ska det upp på nivån i form av vad fan gick fel den här gången, hur
kunde det komma så att vi inte räddade den här kvinnan? Om man ser bara till flera av de fallen som var så uppmärksammade i våras, när det var, vad var det, bara 5 kvinnor som mördades inom loppet av bara några veckor, som det var anledningen till att det hamnade så högt upp på dagordningen, så var det ju också, precis som vi vet sedan tidigare, det var ju kvinnor som hade bett om hjälp. Det var kvinnor som var livrädda för mannen som sen mördade dem. Det var kvinnor som samhället inte förmådde skydda. Och jag tycker att det här 1,5 året utav pandemi och restriktioner har visat oss att vi är ju beredda att acceptera restriktioner om det handlar om att rädda liv. Alltså alla gånger vi har fått höra under liksom pandemin, nämligen att det här, alla de här restriktionerna, det är förstås jobbigt, vi förstår att det är, att vi begränsar era liv, men vi måste göra det här för att det inte ska belasta sjukvården, för att det handlar om människoliv, vi vill inte att folk ska dö. Nej, precis. Kan vi ta exakt samma sätt och se på förebyggande åtgärder för att rädda liv i form av restriktioner? Att vissa män kanske faktiskt måste ha betydligt mer restriktioner än vad det är idag. För att jag tror att både du och många av er andra som lyssnar här nu, som är engagerade i de här frågorna, vi vet ju hela tiden vilka män det är som är farliga. Vi vet att det skulle finnas möjlighet att göra så mycket, mycket mer i form av att punktmarkera de här männen, att sätta in mycket, mycket hårdare åtgärder, att verkligen se till att besöksförbuden inte överträds, fotboja på direkten, säger jag, och i form av att det verkligen larmas på om man närmar sig kvinnan. Och tycker man då att det här är integritetskränkande, ja, men gå tillbaka till vilken som helst av Folkhälsomyndighetens presskonferenser och säg så här, men det gick ju när vi skulle förebygga coronan, då måste det ju funka på samma sätt när vi ska förebygga mäns våld mot kvinnor. Och hur kan man då göra för att påverka och förändra lagstiftning? Ja, men jag tror verkligen på liksom, vad ska man säga, gräsrotsrörelsen i form av alla vi som är engagerade i de här frågorna. Vi gör någonting viktigt hela tiden i form av att vi är där och pekar på lagarna som det är fel på. Alltså kvinnojoursrörelsen eller liksom överhuvudtaget alla, ja, men som Kvinna till Kvinna, alla andra liksom NGOs som på olika sätt engagerar sig i de här frågorna. För att, och lite grann så här, nu har vi verkligen också ett tillfälle för att frågan är på ett sånt sätt idag att du hittar ju inte en politiker som viftar bort frågan idag och säger att men det här bryr oss inte om, utan nu har det ju faktiskt ändå blivit så att nu har alla bekänt färg. Det här är ett gigantiskt samhällsproblem. Då är det också kanske lättare för oss som står här och liksom har möjlighet att påverka politiken och säga, ja, men bekänn färg då, visa vad ni sätter in för insatser. Att det nästan skulle bli, tycker jag, en tävling mellan, på samma sätt som partierna håller på just nu på och tävlar i att ha mest hårda tag när det gäller gängskjutningar. Ja, men tävla då med varandra om förebyggande insatser för att förebygga mäns våld mot kvinnor. Om inte annat för att spara pengar. För det är ett sånt gigantiskt slukhål utav resurser. Inte minst i liksom mänskligt lidande, sjukskrivningar. Hur de här kvinnornas liv begränsas också på lång, lång sikt. Mm. Jag tänker, du har ju tidigare beskrivit hur du använder ilska som en av dina främsta drivkrafter. Och jag tänker att det är vanligt att man känner ilska över det här. Och hur gör man för att det inte ska ta över, eller hur omvandlar man det till någonting som är en... Nej, men det är ju det här som är svårt, för att samtidigt så är det ju så att jag jobbar ju hela tiden också med att titta på vad blir konsekvenserna utav ilska i dess mest destruktiva form, nämligen alla de här männen som påstår sig vara så arga på kvinnor så att man måste slå dem, vilket ju är en ilska som vi aldrig kan acceptera. Så att ilska bara som liksom någon slags explosion, den är ju oerhört destruktiv. Men när man kanaliserar liksom ilskan till att göra den konstruktiv, inte, men jag försöker nog hela tiden ändå ha med mig i bakhuvudet så här, det går att förändra saker, det går att nå fram, det går att bit för bit för bit, för det gör att ilskan blir mer, åtminstone är det så för mig, den blir mer fokuserad, den blir mer riktad. Och då, och jag säger inte heller bara för att vi liksom ska
har någon slags positiv slutkläm, utan jag har ju jobbat med de här frågorna så länge att jag faktiskt kan se att det går att förändra. Jag trodde helt ärligt, när första gången som jag läste när Madeleine Leijonhufvud, som inte längre finns med oss, när hon första gången hade kommit med en utredning som föreslog en samtyckeslagstiftning i Sverige, långt innan det tillsattes och blev ett lagförslag och sådär, och hon var ganska ensam om att tycka det, så tänkte jag så här, det här kommer aldrig bli verklighet. Och det blev verklighet. Hon hann dessutom få uppleva det innan hon gick bort, att lagen klubbades igenom. Och den har inte bara blivit verklighet, utan vi har också kunnat se att det där som alla olyckskorparna stod och liksom sa att det här kommer inte göra någon skillnad alls, och det kommer bara in i en massa falska förhoppningar, och det här kommer inte kunna gå att bevisa. Men titta på statistiken. Det har faktiskt blivit en väldigt, väldigt bra lagstiftning, och dessutom en bra efterföljande debatt. Det märker jag inte minst på mina barn som är 15 och snart 18 år, hur mycket samtalen om samtycke har genomsyrat deras diskussioner i skolan. Hur mycket lärarna har tagit tillfället i akt att använda den här nya lagstiftningen. Så att det är verkligen så att när man, för jag känner ju också så här vissa dagar att jag bara lägger mig ner, jag bara ger upp, jag orkar inte. Alltså så, för det gör jag verkligen. Så är det ändå så att sen kommer den där lilla rösten som ändå säger så här, men vet du vad, det går. Bit för bit. Allting kommer inte gå förändra under min livstid, men det är fortfarande så att saker och ting går att förändra. Och just nu, som jag pratade om tidigare med lagstiftningen om brott mot griftefriden, nu har jag fullt fokus på den, för den lagen bara måste ändras. Vi kan inte ha det på det här sättet. Vi kan inte ha en lagstiftning som öppnar upp dörren till att liksom skända döda kroppar och ge också en möjlighet till att inte bli dömd för mord. Och jag tror verkligen att det kommer också kunna gå att nå fram, att få till en lagändring, för att har vi fokus, ilsket fokus, så kommer vi också liksom nå fram och nå resultat. Så att det är verkligen så att ilska kan vara någonting väldigt, väldigt konstruktivt också. Tusen tack, Katarina. Tiden går jättefort. Och jag tänker att det är faktiskt är en perfekt ställe att avsluta på. Det går att förändra. Det går att förändra. Ha med sig den känslan. Ha med sig det. Ja, och tack alla ni. Jag tänkte så här också, alla ni som har lyssnat, se till att fler tittar på det, för vi kommer spara det. Men tänk också så här, ni kan allihopa så små frön ute i er vardag, ute i ert yrkesliv, hela tiden, och då blir det ringa på vattnet, och då blir det mer och mer förändring faktiskt. Så tack alla. Verkligen, och stort, stort tack till dig, Katarina, för att du kom och gästade oss. Tack för att jag fick vara med just hos er. Ni gör ett fantastiskt arbete. Tack så hemskt mycket. Tack. Och tack till alla er som tittar. Ja, ha det så bra så länge. Ha det så bra, Katarina. Hej. Hej då. Hej.